Hejsan allihopa och välkomna till en ny vlogg. Jag måste akta mig för bilar, men i alla fall, just idag så hade jag tänkt att gå igenom ett ställe i Halmstads kommun. Jag kanske märkte att jag har på mig en ny keps. Jag bytte min keps som jag fick i födelsedagspresent. Den kepsen på killen till höger. Men i alla fall, jag använder böjd skärm nu. Men i alla fall, Vapnö heter stället som jag är på. Och det är en del av Halmstads kommun. Och om ni dricker sån här vapnmjölk, så vet ni säkert var den mjölken kommer ifrån. Och just nu så är jag på det här stället som heter Vapnö då, för att jag hade tänkt att kolla på kor. Och de ska jag tydligen inte vara för nära. Och det kommer jag heller inte. Men jag är ändå helt ensam här. Jag är ensam här. Men i alla fall, jag ska ändå titta på kor. Fast en sak är ju också att kor är värre än hästar. Men här finns ju typ inga hästar. Fast jag ska ändå kolla på en sak. Så, nu ska ni få se. Här kan man se skyltar där det står mjölkningskarusell, kostallar. Fattar inte, man säger man verkligen stallar? BB-avdelning och kalvar. Stallar tror jag inte man säger. Men i alla fall, jag ska till mjölkningskarusellen först. Om man går upp här så kan man se att det finns. Ska jag vara försiktig och inte filma någon annan också. Den är riktigt långsam och den är riktigt tom här med. Nej, nu stannar vi här en liten stund. Vänta, Bida, kom och kolla på Bida, kom och kolla på såna här. Så kom och här nu. Där kan man se att de går in. Inte vanligt att kon har horn. Eller kor för den delen. Jo, alla kor har horn, men så avhornar man då. Inte riktigt alla. Nej, inte riktigt alla har något gjort på den. Jag tycker jag går ner nu. Här är dörren in. Och så står det här till med att jag är obehörig, så där får jag inte gå in. Oj, fuck. Mitt finger. Mjölkningskarusell, visningsfönster, kor och kalvar. Där är en dörr in till kostallar. Den ska jag titta på. Här är tre till också. Här kan man gå. Där står en ko som tittar på mig. Här är verkligen för. Åh gud vad nära de är. Oj, där står till och med andra kor. Där borta. Hoppas att ni kan se dem härifrån. Jag hade tänkt att kolla på BB-avdelningen. Hus nummer 2007. Här ser ni BB-avdelningen. Jättemycket kor. Det där vill man knappast stå i. Haha.
Åh gud vad nära de är. Och ursäkta ifall jag filmar in er och om ni kollar. Förlåt ifall jag filmar er. Nu är det dags för kalvdagiset. Och det är tydligen folk här inne också. Hänger man nappar också. Gud alltså. Vilka kalvar. De är verkligen söta men de... låter läskigare än vad vuxna kor gör. De vuxna är såhär... medan de här kalvarna... Här borta finns det inte så mycket mer. Utan det är kor som går ut därifrån. I hus 2008. Liksom. Och där borta är det jättemycket kor. Vet inte om jag ska gå längre än så här. Men i alla fall, där ser ni mycket kor. Och där får man inte vara. Bäst att vända. Jag tror nog jag ska gå tillbaka in i den här igen. Det var riktigt snyggt dagis i alla fall. Står till och med så här. De har även kajor i sitt dagis. Jag tror jag ska titta inne på BB-avdelningen också. Kossor åker inte till BB utan de har en egen avdelning här. Alltså, här vill jag typ inte vara. Och så på kostallarna igen. Oj, där är en ko väldigt nära, där de är. Och de där korna är kvar där, men det kanske är andra korna. Jag vet inte vilket som är det mest lika. Men det är verkligen kor överallt. Ko. Jag funderar verkligen på ifall jag ska ha vapenloggan på thumbnailen. Thumbnailen måste jag verkligen lova att säga nu. Resten, när det är en thumbnail. För tidigare, varje gång jag skulle säga thumbnail så sa jag alltid profilbild. Och profilbild, det är den bilden man har på sin YouTube-kanal. Bilden på sin egen logga liksom, det är typ en profilbild. Och om det är på en video, då heter det thumbnail och inte profilbild. Växthus. Där borta står en skördtröska. En hel gräsmatta här. Och så står den här skördtröskan här. Och jävlar vad hög transportrännan är. Jag trodde aldrig att den skulle vara högre än själva hytten i sig, men jävlar, det där är inte klokt. Men här landar allting ut som den börjar klippa i liksom, ni ser de här skärborden som är här. Det är det den klipper med. Och då åker allting in i den här särstanken och så åker det ut genom en transportränna. Det har jag sett några gånger. Men det är inte så ofta jag ser en skördtröska direkt. Men nu har vi någonting lite intressant.
För det första, minigolf, men samtidigt också frågor. Och jag har tydligen spelat minigolf igår, men inte på den här alltså. Men i alla fall, det är väldigt nice med såna här frågor, så jag ska gissa. Vilket år startade vapenöget mejeri? Den vet jag inte, men jag får chansa på 92. Även om det är ganska gammalt, men jag kan inte den. Vi går till nästa fråga. Ni kan gärna lära er hur man ska spela såna här banor också. Även om ni säkert inte såg första, men... Använd den här videon som en guide. Om ni vill spela på det här och är typ ensamma och noobsters. Så kan ni använda de här. Okej, nummer två. Åk igenom här. Varje år får vi kalvar här på vapna. Men hur länge är en ko dräktig? Dräktig, det menar alltså med att man har kalv i magen. Dräktig tror jag den är i 6 månader. Men jag vet inte. Det har jag aldrig lärt mig. Jag har lärt mig de flesta jag har lärt mig de flesta grejerna enligt kor. Men inte hur länge kor brukar vara dräktiga. Men nästa bana, då ska man åka så här. Och där är en pil, den ska följa hit. Och så den ska in hit. Lite som en sån här omväg. Men fråga tre, den här raset. Överskottsenergin från mjölkningen ingår i gårdens biogasanläggning och blir till värme i vapnets laggård och slott. Slottet är alltså där. När den spenvarma mjölken kyls ner till 3 grader varmt på en halvtimme så blir det ett rejält värmeöverskott som vi använder för att värma upp fastigheterna. Hur varm är mjölken när den lämnar kons spene? Spenen, det är alltså de som är här. De där snopparna som sticker ut här. Jag gissar på cirka 32 grader, men jag har inte lärt mig det heller. Okej, den förbollas så. Den är lite trasig. Men vi går över till number 4. Nummer 4. Åk igenom den här och så över en kulle. Och hamna inte... Eller jo, man ska hamna i den här faktiskt. Men hamna inte ner där. 4. På Vapnö är vi stolta över vår värdekedja. Jorden, odling, foder, mjölkproduktion, förädling, försäljning och konsumenten. Hur transporteras mjölken från mjölkningskarusellen till mejeriet på Vapnö? I många bondgårdar så brukar det vara en tankbil. Men här så självrinner det 30 meter i en ledning. Det vet jag. Mejeriet där är liksom, det ska vi gå till sen. Men här har de ett mejeri, så det behövs ingen tankbil för att kunna transporteras till ett mejeri som det är på andra bondgårdar. Jag har faktiskt varit på en sån bondgård när jag var 8 år. Och där har det faktiskt kommit en tankbil som liksom hämtar mjölk och kör den till mejeriet. Okej, nummer 5. Åk här och in i det här huset. Ni ser, det är ett litet hål här. Det är ganska svårt att se, det är skuggigt där. Men någonstans där är det ett hål. Och sen ut genom det hålet där. Liksom ett katt eller råtthål. Råtthål känns mer där. Men femman är här. I Vapnös sortiment finns bland annat mjölk, filmjölk, yoghurt, grädde, ost och mjöl. Vi har bland annat vetemjöl och ett mjöl som är malt på speltvete. Eller vad det nu heter. Speltvete. Vilket? Säkert potatismjöl, men inte vet jag. Sex. Här ska du åka över den här kullen. Och så det var. Men sex. Vi anordnar många olika evenemang på Vapnö under året. Bland annat 3 olika mässor, bröllop, konferenser, barnveckor och påsk på Vapnö. Påskdagen infaller på första söndagen efter första fullmånen. Efter vårdagjämningen kanske, men inte kan jag det här. Det är mycket som jag inte kan.
om det går att kommentera så får ni gärna skriva tiderna i videon och sen rätta mig. Men om det inte går så försöker jag det på en annan video. Nummer 7. Här ska du åka så här. Och så här ser ni en liten ramp. Och så boom ska den slå i marken. Och sen så ska den upp igen. Det låter ganska jobbigt, men här är vi. På Vapnös åkrar odlar vi härodlat foder till våra kor. Vilket av följande gröda odlar vi mest av på Vapnö utgör drygt cirka 500 ha av vår mark. Vall slash gräs, spältvete eller korn? Jag skulle säga på korn, men jag kan inte det här så bra. Men vi ska gå över till nummer 8. Nummer 8. Åk här. Och så förbi de här romberna, eller inte romber, det är ganska stort. Och så bang, då slår den där. Och så bang, där slår den i. Och så ska det mellan de här och sen ner hit. Och på den här frågan så står det: hur många liter mjölk per dag ger Vapnöskor i genomsnitt? 24 skulle jag kunna tro, men jag vet inte. Och så går vi till nummer 9. Här ska du åka snabbt upp här och så är det en liten grej här. Och här finns jag tror att man ska i den här grejen. Det finns inget hål här någonstans, men här är frågan. Fråga 9. Vapnös slott tillhörde på 1300-talet ett känt svenskt kloster. Vilket? Jag tror det är Vadstena, eller Vadstena ligger inte. Alsike, Skänninge, jag kan inte det. Ja, Vadstena ligger nog inte i Halland. Åh gud! Den var långt borta den. Nummer 10. Här är ju väg. Där någonstans borta. Där låg nummer 9. Man kan inte se den. Det är jättelångt borta som den här är. Men här ska du i alla fall åka genom de här två. Och sen liksom över här. Och sen ner här. Boom! Där slår den. Boom! Där slår den. Och så ska du förbi de här. Och så förbi den här odlingen. Och sen ner där. Och jag ska läsa frågan också. Vapnö är ett populärt turistmål med en öppen gård där konsumenten har möjlighet att se kornas vardag och mejeriets produktion. Hur många besökare har vi årligen? Jag vet inte. 15 000, 25 000, 60 000. Jag tror det är 25 000, för jag tror inte 60 000. Jag tror att det låter för mycket. Och så måste jag dit bort nu. Nummer 11, här ska du åka så här och sen förbi det här jäkla ansiktet. Eller dit upp. Och det finns två hål att välja. Antingen så kör du där eller så kör du där. Jag tror att det uppe ger mer poäng, men jag vet inte. Men här har vi fråga 11. I en undersökning vid universiteten i Glasgow och Liverpool har man funnit att bete och gräsensilage ger en ökad halt av omega 3 i mjölken jämfört om korna får färdigfoder med majs och soja. Gräsensilage är konserverat gräs. Men vilken konserveringsmetod används? Frystorkning, tror jag. För jag har hört att så här, ensilage och hö, det är någonting som bonden brukar torka på sommaren. Eller ja.
på sommaren och låtit torka. Det är liksom gräs som torkar på sommaren. Nu kommer en... Det är skördetröskan, tror jag. Jag hoppas att du får det bra, du som sitter där i. Men nummer 12. Här ska du åka upp här och sen ner i det här hålet. Och så kommer det färdas ut där. Och sen ner i det hålet, det hålet, det hålet. Vilket som helst fungerar. Och frågan är då, på Vapnö rinner mjölken endast 30 meter i ledning från mjölkningskarusellen till mejeriet. Vi har norra Europas största mjölkningskarusell, där vi mjölkar våra kor. Hur många kor kan vi som mest mjölka samtidigt stå i karusellen? Det är 60, för det har jag läst på ett faktablad som ni typ ska se här. Vapnö har 1400 mjölkkor och 2300 ungdjur och kalvar. Våra djur är frigående året om. Under sommaren är det ute på bete, under vintern går det fritt i våra stall. Korna mjölkas 2 gånger per dygn. I mjölkningskarusellen kan 60 gånger mjölka samtidigt. Ett varv i karusellen tar 15 minuter, vilket gör att man kan mjölka 240 kor per timme. En ko kalvar första gången vid drygt 2 års ålder och kalvar sedan ungefär en gång per år. En ko ger i snitt ungefär 35 liter mjölk per dag. Okej, nummer 13. Nu ska du åka in i den här det här röret liksom, och så in i den här tanken, den som är kallad silo, och sen ska du åka ut här och sen ner i det hålet. Och den frågan som är här är: vilken ras utgör flest av Vapnös kor? Svensk Holstein, svensk låglandsboskap, svensk kullig boskap. Jag kan inte raserna så bra. Så Holstein kanske. Nu kommer mitt åldersnummer. 14. Här ska du åka så här. Du kan åka i den här, men det är ganska svårt att komma upp här. Du åker så här och sen då åker du igenom här och så förbi här. Och sen ska du på något sätt upp här. Jag fattar inte hur det går till, men sen ska du ner här och ner i hålet. Och här har vi en vattenbrunn också. Och där får jag inte tappa telefonen. Men nu ska vi läsa frågan. Biogas är en förnybar energikälla och används främst i fordonsbränsle och el- och värmeproduktion. Biogas bildas då organiskt material bryts ner i syrefri miljö. Det sker naturligt i mossar, sumpmarker och i en auktions 4 magar. Vilken då? Vommen, nätmagen eller löpmagen? Jag tror det är vommen faktiskt. Men jag vet inte. Okej, 15. Du ska åka här och så ska du loopa över här och sen ner här. Och där står fråga 15. Kornas gödsel är värdefull för Vapnö och används som växtnäring till odlingarna. Vi har investerat i en utrustning som pumpar gödsel 2,5 km ut från gården. Detta innebär att vi inte behöver gödseltransporter ute på fältet. Hur många liter diesel sparar vi tack vare dessa minskade transporter? 10 000 liter, 17 000 liter eller 24 000 liter? Det kan vara 17 000, jag har ingen aning. Nummer 16. Nu ska du åka här och så ska du... Det är en sån grej igen. Du ska in här och sen upp något sätt. Och sen kan man se det. Något sätt måste det vara, men... Någonting kan man inte se. Inte där i alla fall, men det är ganska svårt att lista ut det där. Men där ska du åka ner sen. Och 16. Oj, där är ett flygplan. Vet inte om ni kan se det. Ni ser det lite grann, men det är en flygplats här borta någonstans. Och fråga 16. Enligt tävlingsregler i minigolf ska en boll som hamnat in till sargen kunna flyttas ut. Hur långt får man flytta ut en boll?
Det där är typ den mest liknande frågan enligt sån här. Men jag tror det är 7 eller 5. För att det är, jag tror inte det, jag tror att det är fusk att flytta ut en boll, men vi tar det som 5. Vi går vidare till den 17:e aska. Och här är ett ganska snyggt ställe. Om jag ens kunde hitta nummer 17. 17, det är det man säger som åh nej. Och det är så man brukar säga när det är liksom ganska svårt att hitta den också. Men jag tror den är där. Där får det vara. Det är nummer 17. Och där ska du åka så här. Du ska guppa här. Och sen ner där. Och sen här har vi frågan. På vapnen får vi kyla, värme och el från kornas gödsel. Vad kallas den gas som bildas i vår energianläggning som vi har här på vapnen? Biogas. För det har jag typ hört någon annanstans, men jag är inte säker. Och nu har vi tydligen bara en fråga kvar. En enda. Där är en gräsklippare. Men här är den 18:e banan. Så här ska ni se. Ni måste slå rejält hårt där, för den ska... Den ska igenom det här hålet. Där är det låst. Det är tydligen de som är authorized som är här. De får öppna det. Men här står det. Vapna har ett registrerat varumärke som heter Härproducerat. Vad står detta ord för? Råvaruförädling på samma plats. Produkterna kommer från Vapna men paketeras på en annan plats. Råvaran kommer från Vapna men produceras på en annan plats. Jag fan inte vad jag vet. Då var vi här igen. Men här är tydligen en utrymningsplan. Ja, jag orkar inte läsa den här. Och jag hör ett barn som skrek. Jag tror jag ska gå och kolla vad som finns där borta. Hus nummer 7002. Alltså det luktar ganska gott här tycker jag. Luktar ko, det är riktigt gott. Där, precis. Men man ska inte äta kor. Det vet ni nog. Men det är nog mejeriet. Åh! Så jävla nice ställe! Åh, det här skulle man verkligen kunna vilja vara på, alltså. Jag tror jag ska titta om på mjölkkarusellen. Undrar verkligen hur det känns för er när jag går i grus. Nu är det fler kor här. Där kan man flyga i fungera. Ja, precis. När kor är färdig, nu kan man ta hand om karusellen. Kan vi äta här? Sån här är god. Ska
Det är sant att det tar en kvart för korna att mjölkas runt här. Och jag får ju heller inte vara där inne. Där är ingenting för oss. Men jävlar vad snyggt det här är. Nu ska jag titta på laggården igen. Wow! Shit! Kor som är nära mig och tittar på mig får mig att bli rädd. Och det får mig tydligen att skrika högt. Jag vet att de låter inte så egentligen, bara mua. Det är inte så de låter. Hör man skin där inne? Riktigt söta. Undrar verkligen om kalvar gillar kajor. Maskin som håller igång där borta. Nej, men det här stället är riktigt nice, alltså det här är... Jag gillar att vara på bondgården helt enkelt. Vapnar, den är ju verkligen episk. Oj! MKX står det på den bilen. Men jag har faktiskt sett en bil där jag har stått XKX på. Vilket som är mitt och Noahs coola namn. Som mat ska smaka, det är alltid så det ska smaka. Jag önskar verkligen jag kunde köpa en BBC som min kompis Noah lärt mig. BBC som Big Black Calippo. Fast det har jag typ inte råd med. Och här är det typ Sia-glass och inte LG-glass eller vad det nu heter. Eller GB-glass kanske det heter. Där finns Calippo med. Men här heter det Cola Pop och så finns det även en som heter Hallon Pop. Och Cola Pop, den är BBC. Men Hallon Pop, den är PPC. För att BBC, det är Big Black Calippo. Men PPC, det är Pretty Pink Calippo. Men nu har jag varit här en typ hela tiden. Så jag hade tänkt att dra hem nu. Det är tydligen ganska långt hem, men men jag kan ändå klara mig att gå hem. Så vi ses nästa gång. Hej då!